Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I de förra delarna i serien har vi fördjupat oss i Sydafrikaspåret. Vi har verkligen gått på djupet när de gäller de uppgifter som Boris samlade in i Sydafrika redan under 1994. Vi verifierade allt annat material som Boris samlade på sig i sina egna 2 djupgående filmer som visades på SVT under hösten 1995. 2 program som inte bara verifierades genom att kontrollera hur Boris som dokumentärfilmare granskades, utan även själva innehållet i programmen och beskrivningarna i detalj över vilken typ av fruktansvärt våld som pågick i Sydafrika vid den här tiden. Vi kontrollerade även uppgifterna mot TRC i Sydafrika, då många av de människoöden som Boris skildrade fick samma genomgång och erkännande i TRC, och vi kunde äntligen få höra vilka personer som låg bakom de olika dåden. Det går helt enkelt inte att verifiera uppgifterna på ett mer noggrant och seriöst sätt. Vi har även satt oss in i de personerna som lämnade uppgifterna och satt oss in under vilka omständigheter som personerna befunnit sig i, och sedan kopplat allt detta till de anteckningar som Boris kommit hem med. Vi har även förstått i vilken kontext som konkreta och detaljrika uppgifter rimligen skaffats av Ryan Stander, som är den alla hänvisar till. Vi har avslöjat hur Palmeskenutredningen vägrade befatta sig med Boris uppgifter, med ett avslöjande stort ointresse, att de vägrade snabba sig ner till Sydafrika, trots Boris alla varningar om att något kunde hända Ryan. Istället släpptes ex-polisen Lindström in från kylan och fick på sitt okonventionella sätt blanda upp och sopa undan den viktiga informationen som de lämnade under TRC i Sydafrika. Vi har sedan följt uppgifterna vidare ner till Peter Castleton och Craig Williamsons lyxbåt i Medelhavet och fördjupat oss i hur enkelt det varit för Craig och hans Europaagenter att infiltrera, vilket är Craigs huvudsakliga uppgift och erfarenhet, paret Palmes vänner på Kreta. Vi kunde sedan via statstelevisionens reklamfilm för vittnesrekryteringsmörkläggning och tystning förstå hur Theo hade städats bort från Sveavägen, och alla de övriga belägg som både avslöjade att Theo var grannmannen och den person som paret träffade kort vid reklampelaren, innan den verkliga gärningsmannen, den iskalla slaktaren, genomförde det sedan länge välplanerade dådet att avrätta Olof Palme. Så nu har vi äntligen fått ner en sydafrikan och en lurad Theo ner på Sveavägen. Allt bekräftat av en väldigt missnöjd polisinspektör, Jerker Söderblom, som ville visa vad han visste och gick för. Och som sedan blir både belönad med kommissarietitel och får vara den som sköter de viktiga förhören med den avsiktligt ditsatta oskyldiga syndabocken Christer Pettersson. I denna del kommer vi att fortsätta att gräva, och om ni verkligen bara ska koncentrera er på ett enda viktigt avsnitt i denna serie, så kommer det här.
Om ni verkligen tar in beläggen i detta avsnitt och låter dessa sjunka in, kommer ni förstå allt kring mörkläggningen och de mycket avgörande bakomliggande motiven. Ni kommer även enkelt förstå allt som hänt kring Palmeskenutredningen under alla år efter det. För många kommer det vara omvälvande, men insikten kommer att vara väldigt förlösande. Min personliga övertygelse är att när väl alla sätter sig in i dessa bakomliggande motivbilder och rimliga förklaringar kommer helt enkelt denna bakgrund aldrig kunna att försvinna som mycket annat kring utredningen. Förstår man bara det initiala motivet i sin kontext till mörkläggningen så kommer allt annat falla på plats eftersom. Jag hoppas då att även alla ni som följt serien kommer njuta av att se mörkläggare efter mörkläggare ge upp och förstå att sanningen, när den väl finns framme, aldrig går att backa ifrån. Så förstår ni inte vikten av det som kommer i detta avsnitt, så se om avsnittet, tills ni i alla fall förstår motivet och beläggen. För alla er som varit hängivna och följt denna serie kommer nu belöningen komma. Det är nu vi lägger alla de sista stora pusselbitarna till rätta i mörkläggningen. Vi kommer nämligen reda ut den omtalade kopplingen mellan svenska poliser och Sydafrika och därmed även CIA:s kopplingar till både mordet och Sydafrika för de personer som är medvetna om en sådan koppling. Just denna dagen till ära när de som sitter på en hjärntvättande Palmemordskonferens, vilka jag utgår ifrån, inte är de som följer denna kanal ändå, så kommer ni alla förhoppningsvis förstå vilken otrolig present ni fick inför årsdagen 2024. Helt utan att ha blivit avlurade ett enda öre för det. Det enda jag begär i retur är att ni respekterar och stöttar det engagerade och ordentliga arbete som jag gjort under flera år nu. Jag hoppas att ni även kan bidra till att sprida och engagera andra och att vi kan bli fler nu som kommer att hjälpa till att skriva historia, denna gång i form av sanningen, äntligen. Jag vill även i just detta läge vara så transparent som möjligt med hur jag själv utreder och har gjort under hela tiden med Palmemordet. Jag har försökt vara det enda från början, även om det under första året var i textform. Poängen är att jag ska kunna granskas och synas i sömmarna, och där både jag och andra kan peka på att det var här jag gjorde en felbedömning och gick fel. Det är utvecklande för mig själv och andra, och om jag genuint är intresserad av att utreda på riktigt, behöver jag vara ödmjuk och mottaglig för konstruktiv kritik. Även om jag redan har kommit väldigt långt i utredningen och förstått de flesta bakomliggande motivbilderna, finns det en sak jag inte har kunnat släppa. Tyvärr för mig som person, vilket inte alltid är lätt att leva med, behöver jag förstå saker som jag inte förstår. Det kan tyvärr påverka min tankeverksamhet så till den grad att det hämmar det vanliga livet i viss utsträckning, vilket varit en del av det intensiva i att utreda Palmemordet under en lång tid nu. Men, när pusselbitar som denna faller på plats, är det en enorm tillfredsställelse. Det är därför som jag även väljer att förklara vad som inte har känts helt färdigutrett, motivbildsmässigt. Vad finns det då som fortfarande skaver? Vad är det som inte riktigt stämmer hela vägen? Varför motivbilder känns fortfarande inte rätt avvägda och känns oproportionerliga? Det finns nämligen en motivbild som stört mig länge. Ni har säkert lagt märke till att jag i ett avseende varit tveksam till en viss motivbild och gissat mig till att det kan ha varit på ett visst sätt. Jag ska utveckla resonemanget. Mitt stora problem är att jag har den allra största respekten och förståelsen att man i det initiala läget, efter skotten, valde att städa bort hela Stay Behind-övningen runt mordet på Olof Palme. 1986 var den topphemliga Stay Behind-organisationen väl investerad och sedan länge uppbyggd runt om i hela Europa med tusentals personer inblandade. Att denna organisation skulle avslöjas i samband med ett statsministermord i ett land som officiellt skulle vara helt neutralt och till och med ha pågående vänskapliga band och förhandlingar med Sovjetunionen skulle möjligen ha utlöst en världsomspännande konflikt och utsatt Sverige för ett mycket farligt säkerhetspolitiskt läge. Det är förståeligt,
Ett mycket utmanande säkerhetspolitiskt avvägande som föranledde det snabba och viktiga beslutet. Här har jag inga som helst problem med den initiala motivbilden till bortstädningen. Men, som jag tidigare varit inne på, så har jag mycket svårare att förstå hur man bara några timmar efter mordet väljer att aktivt, arrangerat, beslutsamt agera genom att redan under mordnatten genomföra ett mycket centralt fiktivt vittnesmål med inblandning av den mördades egna son. Detta för att genom detta påhittade förhör direkt peka ut en oskyldig syndabock för mordet och helt radera ut de sydafrikanska gärningsmännen ur ekvationen. Det finns inte riktigt i min värld. Jag förstår det inte, och då skaver det ordentligt i min motivbildsuppfattning. Det skakar mig i grunden, på något sätt. Det är så osvenskt som det kan bli. I Sverige tillsätter vi utredningar eller kommissioner som ska dras i en kvarn tills vi enas i samförstånd. Vilket sedan ska ut på remiss tills ännu fler blandas in i samförståndet. Det är verkligen det här som skaver med ett så snabbt raderande av Sydafrika. Det känns osvenskt, vilket tidigare ledde mig till att tro att väst låg bakom kravet. Hoppas ni förstår skillnaden i motivbilder. Bortstädningen av en topphemlig övning är förståeligt, men det är att medvetet sätta dit en oskyldig bara timmar efter mordet som allt förändras. Det som är så otroligt viktigt att förstå med att man faktiskt försöker sätta dit en person man redan vet är en oskyldig syndabock talar såklart om att du verkligen inte tänker sätta dit om du vet, har gjort det. Jag tar det igen, för att det är så viktigt. Om du avsiktligt och medvetet försöker sätta dit någon annan för ett brott, när du vet vem som egentligen har gjort det, så kan bara förklaringen vara att du aldrig kommer att vilja välja de egentliga gärningsmännen från Sydafrika. Det är därför som det påhittade vittnesmålet som Mårten skulle varit inblandad är så otroligt avgörande och avslöjande. Nu vet vi i efterhand att det var ett väldigt medvetet och avsiktligt utpekande redan under mordnatten, eftersom den galna österrikaren endast kom undan med blotta förskräckelsen för att han hade polisalibi, som Hans Holmér tacksamt avslöjade i sin bok efter att han klivit av. Att de även väljer att städa bort den personen som möjliggjorde mordmöjligheten säger förstås ännu mer. Det är därför som jag tidigare har haft en teori om att det var Stay Behind, eller NATO, eller USA, som varit otroligt drivande och mer eller mindre tvingat Sverige att frångå sina normala tröskande kvarnar för att snabbt få ett avslut, och att motivet skulle kunna finnas i att USA haft något skyddande med Sydafrika att göra. Eller såklart, även överväga en inblandning i mordet. Men i detta fall behöver man då faktiskt överväga vilket förhållande som det officiella Sverige har haft till NATO, eller USA, vilket inte heller känns helt okej, motivbildsmässigt. Med tanke på hur tålmodiga och tillmötesgående som USA var mot Palme, trots att han helt ignorerade USAs exportrestriktioner när han bulvanexporterade Robot 70 till Iran, som vi fick höra om från Arnold Sundqvist, så tycker inte jag att det skulle motivera att Sverige, rakt upp och ner, bara raderade bort de verkliga gärningsmännen till mordet på vår lands demokratiskt valda statsminister ur ekvationen, utan att det skulle tröskas först. Det skaver även där. Men den virtuella resan till Sydafrika via Boris filmer och uppgifter, filmer och vittnesförhör från TRC, böcker skrivna av sydafrikanska journalister, som jag i flera avsnitt har redovisat och tagit med er på, har verkligen öppnat vyerna för mig. Och förhoppningsvis finns det flera av er som redan nosat upp vilka delar som har haft stor betydelse. Det som fortfarande skvalpar runt Palmemordet, och som fortfarande så många har så svårt att släppa, trots att jag försökt förklara att det var dit man pekade alla privatspanare, var just det så kallade polisspåret. Så länge som polisspåret uppmärksammades var det inte många som synade uppgifterna om Sydafrika ordentligt. Trots Boris enorma insats, som fick sin stora uppmärksamhet 1996 i media, som verkligen borde få alla att kunna flytta fokus till vilken del man ska utgå ifrån när det gäller stark motivbild.
Istället fortsätter de flesta att gräva i svenska högerorienterade poliser och deras förehavanden och deras eventuella koppling till Sydafrika för att den funderar på Sydafrika. Det är den resan jag kommer att ta med er på nu. Jag hoppas verkligen att detta kommer att få polletten att trilla ner ordentligt på de flesta, och gör det inte det får jag försöka förtydliga mer i kommande avsnitt. Det är alltså nästan avgörande för att förstå den snabba och reflexmässiga bortstädningen av både mordet, sydafrikanska säkerhetsagenter och Theo från Kreta. Så att vi har högerorienterade poliser med walkie-talkie på gatorna runt paret Palme under mordkvällen råder det ingen tvekan om. Det har vi mycket trovärdiga vittnesuppgifter på. Att alla dessa har blivit bortviftade och bortförklarade från Palmeskenutredningens sida råder det inget tvivel om. Att allt detta städades bort i samband med skotten på Sveavägen finns det tydliga vittnesuppgifter som belägger. Att allt detta har med topphemlig Stay-Behind-övning att göra har vi genomgående förklarat i denna serie. Den organisationen som vid tiden för mordet var en mycket stor organisation med tusentals personer runt om i Europa som var beredda att genomföra gerillakrigföring om ryssarna invaderade något land. Vi har redan i serien förklarat att för att detta ska fungera så behöver personerna såklart vara högerorienterade eftersom motståndet var ryskt. Som vi tidigare nämnt är alltså just identifierade högerorienterade poliser själva belägget för att det var en Stay-Behind-övning på mordkvällen. Att de till och med var deltagare i den så kallade baseballligan stärker ännu mer att det var Stay-Behind-medlemmar eftersom de skulle ägna sig åt gerillakrigföring i händelse av att ryssarna klev in i landet. Förstår inte alla då att just dessa personer belägger Stay-Behind? Förstår inte alla att Olof Palme själv var medlem i Stay-Behind och väl medveten om övningen på mordkvällen samtidigt som han skulle träffa sin vän Theo utanför Dekorima? Förstår inte alla att det är helt galet att påstå att högerorienterade poliser så skulle ge sig på sin egna högt uppsatta medlem? Men frågan är då varför Palmeskenutredningen så fort började skylla på de redan inblandade baseballpoliserna för det som hände på Sveavägen, samtidigt som Holmér låste in ett konkret tips om Sydafrika och Craig Williamson i ett kassaskåp och inte lämnade in till utredningen. Så, vad finns det då för koppling till Sydafrika? Varför fick dessa svenska högerorienterade poliser, mer eller mindre, ta på sig skulden för en inblandning i mordet på statsministern? Varför pekades det så hårt på svenska polisers inblandning i mordet, när det egentligen var Sydafrika själva som låg bakom själva mordet? Denna del kommer vi att börja med att verkligen gå igenom ett enda dokument som finns i utredningen. Därför att detta dokument säger verkligen allt. Inte för att det som står i det är sant, utan för att det är just ett uppenbart och genomskinligt mörkläggningsdokument. Med all den kunskap vi nu tagit till oss av om hur Palmeskenutredningen har hanterat vittnen, uppgifter och vilka som varit inblandade i saker, så kan vi på ett mycket bättre sätt tolka och värdera informationen. I grunden med ett tvärtomtänk. Men det är minst lika viktigt att sätta in dokumentet i sitt sammanhang. För att i detalj undvika att gå igenom hela dokumentet kommer vi att denna gång välja ut de uppgifter som utmärker sig för att försöka komma till den mycket viktiga poängen i detta avsnitt. Förhoppningsvis kommer förklaringen innebära att fler djupgående tolkningar är helt överflödiga. Annars får vi fördjupa oss mer framöver. Så det avgörande dokumentet i utredningen, rapporten om svenska polisers förehavanden i Sydafrika, har alltså funnits i utredningen ända sedan 1987. Rapporten handlar alltså om de rykten som finns om att svenska poliser har rest ner till Sydafrika under både tiden före och efter mordet på Olof Palme. I samband med att detta uppmärksammas i media så beslutar länspolismästaren att klagomålssektionen gör en sammanställning av de resor som förekommit. Den är då daterad till 21 december 1987, alltså drygt 1 år och 10 månader efter mordet.
För det första räcker det nästan med att inse vem som är initiativtagare till granskningen, vilket framkommer på sidan 3. Det är nämligen länspolismästaren själv, Sven-Åke Hjälmroth. Redan här borde alla sanningssökares varningslampor blinka rött, ordentligt. Detta är samma Säpo-chef som ljuger om att han inte var i polisens sambandscentral under mordnatten, trots att poliskommissarie Åke Rimborn blir utfrågad av honom, i samband med att han återkommer från Saab, när han fått signalement på de 2 inblandade vid mordplatsen. För er som inte förstår varningslampan helt, så är det alltså Hjälmroth som ersätter Hans Holmér på posten som länspolismästare i Stockholm under 1987. Att personer som varit inblandade i mörkläggningen av utredningen på ett genomskinligt och avslöjande sätt får nya befattningar högre upp i organisationer är ett tydligt mönster i denna utredning och något som vi definitivt får återkomma till framöver. Men det är lika avslöjande som många andra belägg kring denna utredning. Det är alltså efter en radiosändning som Hjälmroth beslutar att klagomålssektionen ska utreda om uppgifterna är korrekta. Det viktiga här är att försöka förstå vilka uppgifter det handlar om. Det handlar alltså om 10-15 polismän från just Norrmalms vaktdistrikt som under de senaste åren har besökt Sydafrika. De har haft kontakt med sydafrikanska polisen. De har deltagit i övningar och utbildning, vilket alltså skulle ha skett i grupp. De skulle sedan ha kommit hem och försökt värva svenska kollegor för att hjälpa den vita regimen. Det är för det första ett förhållandevis sett ett stort antal personer. Alla från Norrmalmspolisen, och det skulle handla om att stötta den vita regimen. Vi kan lika gärna skriva ut vad som menas. Det antyds att det är typ poliser i baseballligan det handlar om. Men det viktiga är mer vilka de träffade och vad de gjorde. När vi nu varit på en virtuell resa i Sydafrika så har vi bildat oss en mycket bättre uppfattning om vad de sydafrikanska poliserna gjorde i Sydafrika vid den här tiden under mitten av 80-talet. Att nu dessa poliser skulle ha deltagit i övningar och utbildats i grupp låter verkligen som att högerpoliserna har fått en träning i det som sydafrikanska poliser håller på med när det handlar om kampen mot de svarta, eftersom andra ska värvas till att hjälpa de vita poliserna, i vad man får intrycket av, i kampen mot de svarta. Läser man överst på sidan 2, så står det helt klart att det var så många, och alltså inte var ett rykte. Självklart ska vakthavande vifta bort det hela med att det varit turistresor, trots att det handlat om utbildningar och övningar. Det brukar man inte pyssla med på semestern. Sedan innehåller dokumentet ett par stycken mycket pinsamma och genomskinliga förhör, men de mycket få personer som de har grävt fram som ska berätta om resor och om ryktena som eventuellt skulle kunna stämma. Det blir dock tydligt att det inte handlar om några direkt högerextrema personer. Det blir också uppenbara pudlingar om vad som egentligen avsågs med pansarbilen Kaspir och flickorna. De har helt enkelt gömt undan det egentligen handlar om för att lyfta fram något irrelevant, bortsvepande och pudlande. Vi känner redan igen mönstret från Palmeskenutredningen vid denna tidpunkt. Märkligt nog är det en ordningsföljd på förhören på ett nästan löjligt utstuderat sätt för att ge sken av en genomarbetad och uppföljande utredning. Bara hur personer som förhörs reagerar på uppgifterna vittnar om ett pinsamt bortviftande när personer beter sig snarstucket och märkligt. För att nämna några andra pinsamma klavertramp i förhören så finns det exempel på att någon berättar om andra personer, men att förhörsledaren inte ens då frågar vilka han pratar om. Eller när förhörsledaren låter den förhörde börja prata och nämna en person utan att säga namnet än, vilket gör att förhörsledaren lägger namnet i munnen på honom och hänvisar till ett tidigare förhör med en annan. Detta är absolut inte ett korrekt polisiärt beteende av en förhörsledare, inte ens 1987. Man lägger inte namn i munnen på en annan person i ett förhör. Man väntar tills den förhörde säger namnet, så man kan verifiera uppgifter från flera personer oberoende av varandra. Det här är verkligen avslöjande och pinsamt. Eller när den förhörde vänder tillbaka med en fråga
om han sett något sådant hemma hos honom, får hela förhöret att helt tappa all trovärdighet. Att TT skulle ha skickat ut bekräftade uppgifter som sedan vakthavande dementerar känns också igen från Palmeskenutredningens agerande. Man måste förstå att på denna tiden gjorde poliser lite som de ville, eftersom de visste vilken makt och backning de hade i detta läge. De visste också vilka viktiga insatser som fanns bakom att hålla varandra om ryggen. Att den högste beskyddaren av IPA även är Holger Romander får ni försöka komma ihåg. Vi kommer absolut återkomma till honom framöver. Sedan hävdar alltså Bo Asplund att IPA i Sverige aldrig har ifrågasatt att Sydafrika är med i IPA. Ni kan ju försöka hålla kvar det uttalandet en stund framöver. Sedan måste man även försöka förstå det rykte det till slut ska handla om. Det är alltså 10 till 15 personer. Via förhören hittar de 3 personer som skulle varit där. Alla uppgifter om utbildning och övning skulle nu handlat om hundutställning och bröllopsresa. Det är alltså bara de som de tar upp som berättar vad de gjort. Dokumentet innehåller för övrigt flera tidningsurklipp med återrapporter om det som uppmärksammades 1987. Det blir prat om avsked för att de verkligen har varit där. I artikeln är det dock 2 personer som uttalat sig i en sydafrikansk tidning. En förortspolis och minst 2 kollegor ska ha tränat med sydafrikansk kravallpolis. Det ska ha skett redan 1983 tillsammans med 2 till 3 andra poliser och en väktare som tjänstgjort vid sydafrikanska reservpolisen. Men det som blir tydligt är att ingen vill berätta i detalj vad de gjorde i Sydafrika. Varför? Är det hemligt? Vi förstår att de tittat på pansarbilen. Det har pratats om utbildningar och övningar, men ingen vill säga något. Precis som de i en artikel nämner, så fick en av poliserna avslag för pengar han begärde, men det var ingen chef som stoppade honom från att resa, samtidigt som de ska avskedas för att ha rest dit, eftersom de inte har samma värdegrund där nere. Nu skulle man i princip även kunna kritiskt ifrågasätta uppgifterna om att poliserna ens varit i Sydafrika, eftersom att vi nu vet att det skulle skyllas på polisen för att flytta fokus från Sydafrikaspåret. Men det finns faktiskt bland annat ett utdrag ur Polistidningen 1986, nummer 1, som gör det hela mer intressant. Här är det svenska IPA som lägger ett otroligt fokus på att förkasta sydafrikanska IPA. Svammel om att de inte delar värdegrunder och så vidare. Att det inte ska vara någon politik inblandad. De slår ihop sig med de andra nordiska länderna för att få Sydafrika uteslutet. Och man går till och med så långt att någon medlem i den sydafrikanska sektionen kommer inte få delta i något arrangemang. Men att de stannar kvar för att påverka utvecklingen. För mig är detta ett publicerat avståndstagande som är så tydligt i sina detaljer om vad det egentligen ska handla om. Det måste varit en händelse som utlöst hela detta avståndstagande, och man vill att alla poliser och andra som läser denna tidning ska få veta det. Den bakomliggande motivbilden är alltså att försvara sig mot något som hänt och ta avstånd från det. När denna artikel i tidningen faktiskt skrevs och pressades, kanske någon annan kan berätta om. Men jag kommer till vad som jag menar att det egentligen handlar om. Det skiljs även, eller urskuldas, att IPA redan 1983 antog FNs resolution i Antwerpen, där alltså den sydafrikanska sektionen gjorde detsamma. Vi får se om detta är någon intressant aspekt av det hela. Det finns även uppgifter om en polis som ville resa på studieresa till Sydafrika som han ansöker om pengar för redan i januari 1985. Samma person som även nämner att han gjorde en studieresa till Västtyskland redan 1983. Nu finns det dokument som ger honom avslag för att studera polisverksamheten i Sydafrika, eftersom det inte är lämpligt. Samtidigt godkänner man att 8 personer åker till England för att studera polisverksamheten där. Så är det bara att kasta ett sådant uppenbart tillrättalagt dokument i papperskorgen och gå vidare till andra dokument i Palmeskenutredningsmaterialet? Absolut inte.
Jag hoppas alla nu börjar förstå hur man använder detta till att avslöja mörkläggningen istället. Det är precis det här som är fantastiskt när man har vedertagen kunskap som grund. Det är precis som Mortens uppenbart uppdiktade vittnesmål under mordnatten. När man väl förstår vad det handlar om behöver man förstå motivet bakom tillrättaläggningen. Det är då man förstår att ryktet stämmer och rimligen handlar om fler personer. Då får man faktiskt plocka ut det som är viktiga detaljer att utreda vidare inom. Det är utbildningar och övningar som är så hemliga att ingen vill berätta vad det handlar om. Det är sydafrikanska kontakter via IPA som är det man försöker tvätta bort. Vi har polisresor till England, Västtyskland och Sydafrika nämnda i dessa sammanhang. Och det handlar om högerorienterade personer i första hand som ska hjälpa de vita. Märk väl, vilket kanske avslöjar redan nu vart detta är på väg. Detta pinsamma dokument togs fram 1987, då det fortfarande var ett par år kvar tills den topphemliga Stay Behind-organisationen såg dagens ljus via avslöjandet av Gladio i Italien. Det var lätt att tillverka en sådan skitsammanställning, för ingen skulle ändå förstå något sammanhang mellan poliser och Sydafrika. Så, när man då gräver vidare i dessa uppgifter, så börjar man förstå vad Dirk menade med att de försvarade den sista vita kristna utposten på Afrikas sydspets, som trots sin utsatthet hade mycket pengar att röra sig med. Det syntes som inte annat på alla summor som säkerhetsagenterna i Sydafrika omsatte. Det måste alltså finnas en viss backning av regimen i Sydafrika vid denna tid. Gräver man djupare i litteraturen visar det sig att den sydafrikanska regimen redan tidigare velat gå med i NATO. Vi läser från boken Apartheid 1948 till 1994 av Saul Dubov. As the leader of the West, the United States' position on trade and arms sanctions was critical, not least in the Security Council. But the United States, like Britain, refused to accept that South Africa represented a threat to international security. Cold War rivalries persuaded leading Western countries of the necessity to retain South Africa as a regional bulwark against communism. South Africa's participation in the Korean War, and Malon's stated desire to join NATO, marked a significant shift from his party's commitment to neutrality during the Second World War. Eller som det stod i New York Times. In January 1953, Malon stated that he would prefer South African membership of NATO to membership of the United Nations. New York Times, January 18, 1953. Men, för att verkligen förstå västs motiv till att stötta regimen i Sydafrika, så är det bara att förstå vilket motstånd som fanns via ANC. Det var kommunismen som väst kämpade mot, som även var motståndare i Sydafrika. Eller som en känd journalist uttrycker sig om det. Sydafrika bojkottades inte av västvärlden. Varken USA eller Storbritannien bojkottade. Att apartheidregimen var emot kommunism vägde tyngre än att de svarta förtrycktes. USA tog inte bort ANC från sin terroristlista förrän flera år efter att Mandela frigivits. Olof Palmes motstånd mot apartheid stack ut i omvärlden och han agerade hårt för att få med sig många andra länder i krafttag mot den sydafrikanska regimen. I just det här sammanhanget behöver man även fundera på vad för träning som högerextrema skulle ha ägnat sig åt i Sydafrika, och när man har varit på en virtuell resa där nere, så förstår man att de ägnar sig åt ren gerillakrigföring. De tillverkar bomber i alla möjliga former, de infiltrerar, torterar, mördar och får morden att se ut som olyckor, eller mord orsakade av andra. Det är ju precis vad Stay Behind-organisationen ska syssla med, när väl ryssarna intagit ett av länderna. I Sydafrika var det ju nästan fritt fram att utbilda sig och öva på detta, i alla konflikter som skedde där nere. I Europa eller USA kanske det inte fanns samma möjligheter att öva på bomber, tortyr och mord. Tittar man på filmerna om Stay Behind-rörelsen i Italien, Gladio, så var den också verksam stundtals för att bekämpa kommunismen, när den höll på att ta över i landet. Det var då som Gladio låg bakom bombattentat och andra attentat.
Via Gladio och dokumentären om den så förstår man också att den ofta var knuten till högerextrema personer inom polis och säkerhetspolis. Det var också så att organisationen stod över politik och att man från fall till fall informerade en ny ledare i landet om rörelsens existens. Det finns exempel på länder i Europa där vänsterledare har upptäckt den topphemliga organisationen och då försökt lägga ner den. Det hände i Grekland när allt blivit känt i Italien. Att svenska Stay Behind-medlemmar tidigt fick utbildning i England vittnar den svenske Reinhold Geijer om 1990. Vi läser att det existerade en organisation som hade förberett ett gerillamotstånd i Sverige, skrev Dagens Nyheter om redan 1990 i samband med en våg av avslöjanden om Stay Behind i Europa efter kalla krigets slut. Men från officiellt håll har tystnaden varit kompakt. När den stora neutralitetspolitikkommissionen för några år sedan skulle utreda hur nära Sverige samarbetat med NATO gick det inte att få fram ett enda dokument om organisationen. Och vittnesmålen är sparsamma. Den enda aktive frontsoldaten som hittills framträtt är den förre hotelldirektören Reinhold Geijer. Det skedde i TV4s Kalla fakta för 2 år sedan. För honom var kontakterna med NATO en självklarhet och inget att hyckla om. Jag träffade bland annat amerikaner och kanadensare i det här arbetet, säger han till DN. Men mest tydde vi oss till engelsmännen, de var våra läromästare i konsten att bygga upp ett hemligt motstånd. 1957 blev han uppringd av en person vid namn Stig Waldenström. Han skulle senare visa sig vara assistent till överste Anders Grafström, mannen som var chef för Stay Behinds hemliga kansli. Kunde Geijer göra sig tillgänglig för ett möte redan nästa dag? Det kunde han. Reinhold Geijer blev på så sätt en liten länk i en stor kedja. Stay Behind fanns i 16 länder i Västeuropa samt i Iran. En struktur som samordnades av ett särskilt NATO-organ, Allied Clandestine Commit/Special Operations Planning Staff, ACC/SOPS. Om länderna blev ockuperade av Sovjetunionen och den reguljära armén slogs ut, skulle Stay Behinds gerillasoldater omedelbart ta vid. Situationen under andra världskriget, då inget underjordiskt motstånd var förberett vid nazisternas ockupationer, skulle inte upprepas. De svenska ledarna deltog i möten med ACC/SOPS, men hade en slags observatörsstatus. Skillnaden spelade dock ingen större praktisk roll för Sveriges del, eftersom NATO bidrog med både materiell och utbildning. Reinhold Geijer var själv i England flera gånger. 1959 får jag via London till ett gods utanför Eaton. Det skedde under stort hemlighetsmakeri, med falskt pass, och jag fick inte ringa min fru. Syftet med resan var utbildning i bland annat brevlådeteknik för att överlämna hemliga meddelanden och en del andra James Bond-liknande övningar. Engelsmännen var väldigt tuffa. Jag hade ibland en känsla av att vi gjorde bort oss, att de undrade vad vi egentligen dög till. Även om organisationen var samordnad med NATO skedde uppbyggnaden av svenska Stay Behind delvis i motsättning till USA. Det hela började redan vid krigsslutet 1945. Statsrådet Eje Mossberg fick Tage Erlanders uppdrag att lägga upp riktlinjerna för arbetet. Det militära ansvaret lades på chefen för armén Carl August Ehrensvärd, som i sin tur tillsatte Anders Grafström att leda det praktiska arbetet. Det skedde 1946. Grafström var veteran från finska vinterkriget och känd som något av en äventyrare. Men Grafströms motståndsorganisation fick konkurrens av andra personer med liknande ambitioner. Otto Hallberg, ledare för den nazistiskt influerade rörelsen Sveaborg, började 1948 att bygga upp en kår med 100-tals personer runt om i landet som förberedde sig på en sovjetisk ockupation.
och CIA-mannen William Colby, som var stationerad i Stockholm mellan 1951 och 1953 och sedermera skulle bli CIAs högste chef, satte vid ankomsten till Sverige genast igång med uppbygget av en NATO-styrd Stabehind-grupp. Så tidigt var det hemliga utbildningar i England. I Italien genomfördes utbildningarna på Sicilien, enligt dokumentären om Gladio i Italien. Men jag menar att det under 80-talet tränades i Sydafrika. Det var därför som svenska högerorienterade poliser begav sig ner dit. För mig blir det då väldigt tydligt när man faktiskt söker kring IPA och Sydafrika. När man hittar när Sydafrika faktiskt gick med i IPA, som var så kontroversiellt av svenska IPA. Jag tycker nämligen att detta säger allt. Det var 1982 och det skedde på världskongressen i Rissava, Wiesbaden. Ni vet där NATOs huvudkontor i Europa finns. Ni vet därifrån personal kom, bara dagar efter mordet på Olof Palme. Det är till och med samma år som bomben i London mot ANCs kontor hände. Det verkade inte alls vara några problem att välja in sydafrikanska poliser i IPA då. Vad som sedan bekräftade mesta för mig är den artikel som Expressen lyfter fram i samband med Domkop-bomben, som verkligen visar vilken av alla de högerextrema poliser som varit en av dem som varit i Sydafrika. Vi läser. Palme var oroad. Det finns skäl att utreda på nytt. Olof Palme varnade för högerextremister inom polisen en kort tid före mordet. Senare visade det sig att flera svenska polismän besökt Sydafrika under 1985. Resorna granskades av polisens internutredare, men idag säger förre ordföranden i polisstyrelsen Roland Örn, S, till Expressen. Det finns skäl att göra om utredningen. En av de 6 svenska polismän från Stockholm som besökte Sydafrika en tid före mordet på statsminister Olof Palme skrev efter resan ett brev som citerades i sydafrikanska dagstidningar under rubriken "Svenska polishjärtan klappar varmt för Sydafrika". Polismannen berättade i brevet: "Jag njöt verkligen av besöket i Sydafrika. Klimatet, människorna och de underbara flickorna kunde inte bevisas." Han förklarade också att han kommit i kontakt med pansarbilen Caspir. Ett sådant fordon skulle göra nytta i Sverige, menade han. Pansarbilarna användes av den sydafrikanska polisen huvudsakligen vid ingripande i samband med våldsamma politiska oroligheter. Enligt flera uppgiftslämnare deltog polismännen under sina besök i den sydafrikanska polisens övningar och aktiviteter. Det kunde dock aldrig bevisas. Men Expressen kan idag berätta att en av polismännen bland annat sov över hos en polischef utanför Johannesburg under sitt besök i Sydafrika. Namnet på polischefen fick han av en svensk kollega inom IPA, International Police Association. 2 av poliserna som besökte Sydafrika före Palmemordet var hundförare och reste dit för att gå på hundutställning. En annan var där på bröllopsresa. De övriga 3 gav kortfattade svar eller vägrade helt att berätta vad de gjort i Sydafrika. Palme oroad. Avslöjandena om polisernas högerextrema åsikter oroade Olof Palme en kort tid före mordet. Det var faktiskt Palme som påpekade att det gick rykten om att vissa personer inom polisen hade nazistsympatier. Om Palme fått den informationen från Säpo eller från någon annan vet jag inte, men han ville att det skulle utredas. Han var oroad, avslöjar idag för Expressen Roland Örn, S, dåvarande vice ordförande i polisstyrelsen. Örn var en av dem som gjorde en kritiserad utredning om polisernas resor till Sydafrika. Slutsatsen blev att resorna var privata och därför tillåtna. Borde detta utredas igen? Ja, det finns väl skäl att göra det. Jag var den som hårdast ville att man skulle titta på det här. En av Örns kollegor i gruppen var Kaj Jonsson. Expressen frågade honom igår kväll: "Tycker du att ni tog uppdraget på allvar? Är du oförskämd?" "Vi tog det på bittraste allvar,
och vi gjorde det bästa vi kunde. Därefter lade Jonsson på luren. En av polismännen som besökte Sydafrika före mordet var en central figur bland de högerextremistiska Stockholmspoliserna. Polismannen Ö. Han var polisens vapeninstruktör och försåg Ebbe Carlsson med avlyssningsutrustning. Dessutom hjälpte han Hans Holmér med livvakter och vapen. När Ö beställde den olagliga avlyssningsutrustningen angav han sydafrikanska legationen i Sverige som beställare. Vid en husrannsakan hos polismannen i samband med Ebbe Carlsson-affären hittades fotografier. De visade Ö och hans kollega, en yrkesmilitär, när de gjorde Hitlerhälsning på en judisk kyrkogård. I lägenheten fanns också fascistiska och nazistiska böcker och ett 50-tal vapen. Bland annat granatgevär och attacksjöportföljer med inmonterade maskingevär. Lämnade sjukhuset. Ett par dagar före mordet opererades Ö för blindtarmsinflammation. Vid lunchtid på morddagen lämnade han sjukhuset, trots att läkaren ansåg att han borde stanna kvar. I förhör med polisen uppger han att han tillbringade kvällen hemma, där han fick besök av sina vänner. Polismannens kamrat på fotografierna hyrde en lägenhet i hörnet Regeringsgatan David Bagares gata, längs mördarens flyktväg. Redan 1986 fick polisen ett tips om att polismannen Ö var inblandad i mordet. Så om svenska högerorienterade poliser från Norrmalm, ett 10-15-tal, en av dessa har varit Östling och har varit på utbildningar och övningar i Sydafrika, där poliserna oavkortat ägnar sig åt infiltration, gerillakrigföring och bomber, med ett inofficiellt stöd från väst, eftersom de inte vill att kommunisterna ska vinna den sista vita utposten längst ner i Sydafrika. Är det då så svårt att förstå att Östling passar väldigt bra in på just den profilen som Stay Behind ville ha i sitt stall? Förstår ni då varför snabbt producerade falska kulor, som stämde väl överens med de Östling hade hemma, kunde låtsas hittas på mycket märkliga ställen runt mordplatsen? Är det uppenbart varför Östling hänvisade köpet av byggningsutrustningen till den sydafrikanska legationen? Är det konstigt att Holmér hade just Östling omkring sig, tiden efter mordet? Är det så svårt att förstå den väldigt snabba reaktionen med den totala mörkläggningen av de verkliga gärningsmännen bakom mordet? Även har med svenska högerorienterade Stay Behind-medlemmar, tränade i Sydafrika, att göra. Finns det verkligen några frågor kvar att svara på efter detta avslöjande? Det är även här som Craigs viktiga uppgifter om att han slutade vara spion vid årsskiftet kommer igen, därför att han självklart blev något annat. Så när uppgiften om att han var synlig i PAs lokaler på mordnatten, så säger verkligen det mycket om vad han egentligen var när han var i Stockholm. Han var nämligen inte längre spion, utan han var en regelrätt polis som via PA kunde röra sig helt fritt på gator och torg i Stockholm. Om Craig till och med var inblandad i Stay Behind-aktiviteterna runt Palme får man fortsätta gräva i. Men eftersom han var synlig i närheten av Palmes bostad av Harry Nyberg, som såg Craig veckan innan mordet i Gamla stan, så kan man bara spekulera i att Craig gjorde vad han ville, så länge inga svenska politiker kände igen honom. Craig hade rimligen, som Rian uppgav, möjlighet att bevaka Olof i veckor innan mordet. Den supersmarta superspionen Craig kanske till och med visste att han skulle komma undan med mordet, eftersom regimen samarbetade med väst och Stay Behind. Var det till och med så att någon sydafrikan var delaktig i aktiviteter innan, eller under övningen? Är inte det något som många olika intressenter gärna ville mörka i ett sådant läge? Men det råder inget tvivel om att Craig via sin infiltration på Kreta hade en möjlighet att placera en yrkesmördare i Dekorima-hörnet vid en viss tid på mordkvällen. Vilket tog inte bara Sverige, utan Stay Behind-organisationen och det västliga stödet helt på sängen vid Dekorima-hörnet. Det man funderar över just nu är om Craig visste att de skulle komma undan med det på grund av den samtidiga övningen, eller inte. Vi fortsätter att vrida och vända på sydafrikanernas närvaro och bidrag framöver. För att även knyta an till andra tidigare uppgifter så sa faktiskt Craig senare stolt att IDAF var den enda organisationen han inte lyckades infiltrera.
Visst handlade det i första hand om anti-apartheidorganisationer, men man kan ju undra om inte svenska polisen även var inkluderad i det. Att han lugnt och ledigt använde IPA för att kunna springa omkring på gatorna i Stockholm råder det ingen tvekan om. En annan uppgift som gör att jag finner belägg i att det stämmer handlar om att man försöker att vända på en mörkläggares kommentar om Craig och hans varande i Stockholm vid tiden för mordet. Så när Jan-Åke Kjellberg, som vid tiden för mordet var anställd på Säpo, uppger att nej, han var inte efterlyst och reste säkert på ett av sina falska pass, säger Jan-Åke Kjellberg. Var det så att han bara kom för att lyssna på vad som sades vid folkriksdagen så tog han ingen risk. Här vill alltså en mörkläggande Säpo-person att vi ska tro att Craig reste på falsk pass för att vi inte ska förstå att han rörde sig precis som han ville, som polis i huvudstaden. Varför skulle han annars varit synlig av 2 poliser i IPAs lokaler på mordnatten? Då kommer samtidigt frågan om han inte tog en stor risk att synas för det han gjort 6 år tidigare i IUF. Vilket mycket enkelt svaras på av en mycket insatt och Craig-kunnig person, Maddie Gray, i en kommentar på en blogg. Ett begränsat antal inom SIDA, UD och högt uppsatta politiker hade träffat CW. Solidaritetsorganisationers ledare kände namnet, främst efter avslöjandet på SIDA januari 1980. Men risken att bli igenkänd på ett solidaritetsmöte var försvinnande lite. Framförallt om CW kom in lite sent och lämnade innan publiken började röra på sig. Det var såklart inget man spred vidare i någon större spridning att delar av socialdemokratin hade blivit blåst av Craigs infiltration av IUF. Nu hade alltså Craig lyckats göra det igen. Så för att verkligen sy ihop hela säcken förklaras egentligen allt av en enda uppgift, och det när Sydafrika gick med i IPA. Det var 1982 i Risbaden. Det är inte bara årtalet som är viktigt, eftersom det var ett par år före Palmemordet, utan också vart det skedde. I staden där NATO:s högkvarter finns. Genom att verkligen gräva ner oss i vad Craig gjorde, både före och efter mordet, så kan vi förstå vad som faktiskt kan ha hänt. Han är en infiltratör, en bedragare, och njuter av det. Att vi tog oss ner till Sydafrika och lärde oss om gerillakrigföring och hur den går till och vilken miljö alla dessa säkerhetsagenter har opererat i avslöjar såklart att det var ett perfekt ställe att utbilda Stay Behind-medlemmar. För er som gärna vill ha en SIA-koppling blir inte heller det så svårt, eftersom de stöttade Stay Behind och Gladio i Europa samtidigt som de var högst inblandade i skeenden i Sydafrika. Text som hämtats från en bok. The CIA also carried out numerous covert action operations in Asia and Africa, among which the most prominent were the overthrow of the Mossadegh government in Iran in 1953, the support to the white South African police which in 1962 led to the imprisonment of Nelson Mandela. Som jag nu hoppas att alla förstår, fanns det alltså ingen möjlighet att peka ut sydafrikanska regimen för det isolerade mordet på Olof Palme. De hade kunnat avslöja hela den topphemliga Stay Behind-organisationen för ryssarna. Möjligen orsakat totalt inbördeskrig i södra Afrika, mellan öst och väst. Och Sverige som tillsammans med ryssarna stöttat ANC, men utbildat Stay Behind-medlemmar i gerillakrigföring i Sydafrika, vilken sida hade Sverige valt då? Eller skulle väst bara låtit regimen falla och låtit kommunisterna tagit över? Hoppas verkligen att ni nu förstår vilken otroligt stor pusselbit som lagts i pusslet. Och om även ni har lidit av det otroligt skada svenska beslutet om att radera de verkliga gärningsmännen ur ekvationen, bara timmar efter mordet, så hoppas jag även att ni känner en otrolig tillfredsställelse kring det nu. Precis som jag gör. Man kan även lägga till att ännu en gång har Sverige, och kanske främst Olof Palme, spelat ett väldigt farligt dubbelspel ute i världen. Vi har ju tidigare lyft fram Arnold Sundqvists uppgifter om Iran/Irak. Men att Sverige skyfflade in pengar och enade anti-apartheidrörelserna i Sydafrika tillsammans med det kommunistiska stödet, samtidigt som svenska högerextrema poliser
utbildades och tränades, så till den grad att de ville skicka ner fler som skulle slåss för de vita, i den sydafrikanska regimens tjänst, för att utföra gerillamotstånd om ryssarna skulle kliva in i vårt land, måste nästan vara så mycket maximalt dubbelspel man kan spela under kalla krigets dagar. Att vi svenskar aldrig fått reda på allt detta. Att vi svenskar aldrig har fått tagit ställning, om vi vill att Sverige ska föra denna utrikespolitiska, mycket riskfyllda säkerhetspolitik, blir nästan tragikomiskt, när man jämför med vilka säkerhetshotsanklagelser som Socialdemokraterna slänger sig med i dagens debatter. Vad jag vet, fick aldrig det svenska folket någonsin rösta om alla dessa utrikespolitiska manövrar, som bara i sig utsatte Sverige för en otrolig säkerhetsrisk. Det var ett mycket högt spel under kalla krigets dagar som kostade oss vår statsminister och en fortsatt totalt bedragen befolkning på så många olika nivåer. Med allt detta sagt kan man faktiskt förstå det svåra valet som gjordes timmarna efter mordet, att lägga locket på omständigheterna. Men man kan aldrig förlåta de fruktansvärda rättsövergrepp som senare följde i denna mörkläggning och allt annat efterspel som drabbat vårt land i snart 38 år. Men det är otroligt viktigt att förstå att hela västsidan har en otroligt stort motiv att fortsätta hjälpa Sverige att bedra befolkningen och tysta ner hela deras egen inblandning i händelseförloppet och kontexten. Hoppas i alla fall att de flesta nu kan förstå vad poliserna gjorde på plats runt paret Palme på mordkvällen och varför de efter händelsen fick ta på sig skulden för att kunna skydda de egentliga gärningsmännen bakom mordet och skydda att de blivit gerillakrigföringstränade i Sydafrika via IPA, finansierade av CIA och involverade i den topphemliga Stay Behind-organisationen. Förstår ni också att skylla på svenska högerextrema kanske räddade oss från att ryssarna skulle förstå mer och avbryta de pågående kontakterna med Sverige eller kliva in och ta över vårt land? Kan ni nu förstå varför UD var representerade i Palmerummet? Låt verkligen informationen om Craig, Sydafrika, IPA, svenska högerorienterade poliser i den så kallade baseballligan och alla andra uppgifter sjunka in ordentligt, så går vi igenom detaljerna i beläggen framöver och fördjupar oss ännu mer. Vi får även hoppas att när dagen är slut kommer den sista hjärntvättningskonferensen kring Palmemordet ha ägt rum. Det finns mycket att fira idag och inför denna årsdag.